Hej allihopa och välkommen till en helt ny video. Idag ska vi köra Rocket League med, ja du kan presentera dig själv om du vill. Ja, tjenare. Coconut10. Ja, han följer gärna på YouTube. Coconut10 på YouTube. Men idag blir det nog att vi ska köra lite matcher och sånt. Inte jättebra men kör mest för skojs skull. Ska vi köra competitive eller ska vi köra det andra? Ja, det får du välja. Vi kör extra mode, superkrafter. Jag startar matchen nu. Men vi hörs sen när vi kommer in i matchen. Och där kommer jag redigera sen. Du ska se mig när jag gör mål. Så finns det så här en flagga. Mm. Den ska du se. Sen när vi joinar så ska jag bara säga välkommen tillbaka. Så välkomna tillbaka, då är det dags för första matchen för den här videon. Tänker vi köra två stycken eller vad tycker du om det? Ja, det är bra. Sen så blir det säkert någon match efter, men okej, du kan stanna när jag går på boll. Och den kompis ska flyga också. Okej, Kogga, var beredd. Har du den? Ta lugnt. Och vår kompis räddade den nästan. Okej, 1-0. Ingen jättebra, men funkar. Nej, ingen bra start direkt. Nej. Jag var nära vår kompis snodde den där, och jag. Okej, jag är målvakt, jag stannar i mål. Ja, jag kör. Hallå Noah, det är en video här så du vet. Tror du vill prata? Nej, han lämnar direkt. Nej, okej. Okay. Jajamän. Ja. Japp. Säg 50. Ja, jag vet. Gitt. Jag har den andra. Boxa iväg den. Oh, fan vilket bra inlägg man gjorde. Nej. Kom då! Boja! Nej, jag slänger dem på något sätt. Och jag har en så kommer bollen visst. Det är lungan. Line power här va? Nej. Det är lugnt. Han har skött händen till jag. Vänta. Jag gör så. Nej, vad skönt. Jag satt superboost på någon så han åkte skit samtidigt inte kunde. Åh, den går in. Nej. Jag gillade den här matchen för först den är så ung. Coke, jag har den. Nej! Och vad fan! Hans och Greta alltså. Vad nära det var. Det är Bertil sån. Nej, inte Bertil. Bort med dig! Nej, så står den på han som är. Bort med dig! Bra Koka. Okej, vi behöver göra ett mål. Nej. Bort med dig. Kör Koka. Okej. Koka! Jag är med mig. Det blir mål. Nej, det är ingen bra start detta. Nej. Det är första matchen. Oj, alltså det där var ju dock lite lucky. Ja, stannar du, Koga. Bra. Nice, ni fick i vägen. Nej, jag hade ingen boost, jag tror jag hade boost där. Ja, jag vill spränga in mig för botten. Nej. Eller så fick jag den till mål. Japp, det fick du. Okej, det är bara första. Det kanske blir mer än 3, det går rätt snabbt det här tror jag. Våran kompis är sorry. Ja, jag stannar i mål. Nej, han stannar så. Bra Koga, du fick fram den. Kör, åk på den. Så stannar jag här. Jalla, I believe. Nej. Det är lugnt. Nej, så brukar jag ta den. Hallå, boll? Jag har den. Hade den, mina. Nej. Vad gör?
Egentligen skulle jag få bollen med de här. Har du de där spikarna? Ja, egentligen fick jag dem när du... Oh, jag har spikarna, jag har spikarna. Ja, jag är hemma, jag är hemma. Ja, jag är här. Vad fan gör han, kompis? Okej. Jag fick fart. Han, jag fick det av någon. Nej! Jag gjorde det till någon. Nej, jag var på sprängen. Ah. Jag frös den typ perfekt. Åh, oh, fan vad rolig den där var. Jag frös. Bra då. Aldrig. Ja, oh, bra. Harpungan. Det var inte Fortnite det här, va? Okej, jag har den här grappen som du hade. Nej. Åh, med en kompis! Nej. Nej, det var när jag fick den där grejen. Jag har sett. Jag chillar där hemma. Jag är hemma. Upp, gå upp, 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 upp. Nej, jag visste. Ja, det är den där. Trodde jag hade den. Fy fan, de här är inte dåliga alltså. Nej! Var det du som hade den där man... Ja då! Men jag tror vi inte kommer vända, men vi kan. Det är 30 sekunder kvar. Ja, vi kommer nog inte vinna, men... Det där var ändå snyggt av honom alltså. Ja. Jäklar, han har den där. Ja. Okej, båda går på boll nu. Vi måste. Nej, jag fick inte bo. Jag är hemma. Ja, jag är med. Så ja, kom sen. 20 sekunder. Oh, let's go! Golazo! Okej, vi kan klara om vi bara får... Och Kåke, du fick assist. Kolla den där, fick jag superfarten så att jag fick... Annars aldrig skulle jag... Om inte han gav mig boosterna skulle inte jag göra ett mål. Okej, jag går bara på boll nu. Alla ska bara gå på boll. Nej, fuck, fuck. Ja, vi vinner inte rätt. Säg inte det, vänta här. Om jag bara får rätt nu. Boom! Här får han! Nej! Okej, rätt bra match. Alltså ändå helt okej, det var bara att vi fick vinna sista sekunderna. Skulle jag haft en minut skulle vi kunna klara det rätt lätt. Ja fan nej, Emma. Okej, ska vi leva eller ska vi bara köra igen? Nej, vi kör en till alltså. Ja, men då gör vi som vi gjorde innan. Vi kommer tillbaka sen. Yes. När matchen har börjat. Yes. Hejdå. Men nu kan vi bara prata vanligt för det här kommer då försvinna sen. Vänta, har du spelat sen 2017? Japp. Yep. I 2017, står det på dig då? Ja, jag vet. Egentligen spelade jag från 2018 eller 2019, men det står inte, det är jättekonstigt. Man kan välja vad det ska stå. Jaha. Eller man kan inte välja att säga så här, jag börjar köra 2020. Jag stannar hem. Är jag min coola bil nu? Okej, okay, våran kompis inte AFK i alla fall, det är skönt. Men han är noob. Jag gillar min snygga bil. Jag gillar min färg blå. Oh, bra, Kåke, bra. Den glider in! Och just det, välkomna tillbaka förresten, jag glömde, förlåt. Ja, jag glömde det. Välkomna tillbaka och 1-0 let's go. Den glider in där också. Glömde helt bort. Yes, oh, nej. Fråga, jag drar hem nu. Du kan dra upp, jag är uppe. Nej, men jag är hemma. Jag är hem, ja, för jag har full boost. Det här var min gamla favoritma. Okej, okay, du, jag tiger, de där taggarna. Tiger. Jag
fick du den eller? Så ja! Yeah! Kolla, här kommer flygande blåa faran. Ja. Den kom, så kom då. Det där var snyggt. Okej, det här känns som vår match. Ja. Okej, jag är hem nu, Koga. Jag är hem. Ja, jag är hem. Du var den enda som körde. Vår kompis åkte hem också. Men han är med, han är med uppe nu. Jarro! Let's go! Jag sköt iväg dem med foten precis när du... När den hade sprängt. Jag släpper den med min lilla. Jag tror det kan bli några matcher till. Kolla min flagga, kolla min flagga. Jag tror det blir lite mer match än två. För matchen är så snabba så... Så om det skulle bli roligt för så tror jag vi kör typ en match till kanske. Vi får se. Jag drar hem, jag är hemma. Nej. Som min NHL gjorde 45 minuter. Kolla gärna in den om ni inte har sett den. Åh! Frys! Ja, jag har det. Bra, Koka. Bollen hemma hos oss nu. Bra, kompis. Nej! Nej! Oh! Såg du den där räddningen, eller? Åh, nej! Team, alltså hörni, såg ni den där räddningen? Koka, kan jag se vad som hände? Ja. Jag hade den där sugproppen. Och halva bollen var inne och jag hann och nå den. Jädre, en i dem slagboost. Ja, det är lugnt. Men det var bra, för han bara ja. Åkte iväg. Hörni, ser ni vad jag har eller? Jag har den här boxningshandsken som... Jadå! Som jag inte fick använda. 4-4, let's go! 4-0 annars. Vi kör väl en till match för det är väldigt bra. Var han kommer stanna nu så? Jep, gjorde han. Bra, Koka. Nej, om inte han hade tappat den hade jag i mål. Eller jag, för jag vill nog ha tagit i mål annars. Ja, jag fick upp den. Men då är hämnden. Nej, Lina, hur är det att du har tappat den där regnen? Attack med någon, teleportera mig upp så att jag kan göra mål. Sjöv, vilket fint mål vi gör. Kolla mitt, kolla mina assist jag gjorde. Kolla, jag vill teleportera där så jag kan göra mål. Såg du vilken fin assist jag gjorde? Ja. Med den där grejen. Jag inte om du teleporterat så jag kunde... Ja, 5-0, jag tror faktiskt att de skulle... Jag är hemma. Jag skulle faktiskt lämna, jag tror jag skulle om jag var då skulle jag lämna nu, jag skulle fan få till panik på, om jag skulle ligga under med 5-0 i en sån här match. Jarro! Jag bytte med precis när du gjorde mål. Kolla här. Det här var fan snyggt. Bla! Helt okej mål. 6-0. Tror att det kan bli tvåsiffrigt. Ja, jag har gjort 4 mål. Golato! Jajamän! Det här är nog rätt enkel match då. Det där är snyggt mål om vi faktiskt 10 sekunder tog det. Och sen förra mål så jag gör också. Jag är emot. Är det första målet den här matchen? Nej, jag har gjort ett till. Nej, du har bara gjort ett den här matchen. Ja, det hade jag visst. Och man kom så gjort 2 och jag gjort 4. Den här matchen går skön bra för mig. Jag använder typ aldrig. Jag har ju den, eller? Ja, då. Och jävla förlåt. Är det lugnt? Jag teleporterar mig ändå så. Åh, jäklar vad flög. Och jag fick den. Ja, bra. Nej, och hej! Den. Koka! It's tonight då! Tonight! Nu ska vi snurra! Ja. Nej. Aldrig, den kommer aldrig gå in. Den kommer aldrig gå in. Jo, för fan kompis, lägg in den själv. Han gör självmål. Men dock, vi kommer nog i alla fall vinna. Förlorar vi det så kommer jag fan avinstallera det här spelet alltså.
Jag lovar er. Det gör du inte. Jo. Inte PS4. Jo. Okej. Nu hör ni själv, vinner de så är har inte Koken och PS4 längre. Jarro! Koke är on fire idag så. Ja. Men om det här är min andra game idag. Nej, det här är mitt femte game typ, för jag har gjort något off-cam. Fem mål, två mål. Är du hemåt eller? Nej, det var en kompis. Boom! Jag sprängde. Frukten, så ja! Det var en kompis. Det här blir skönt få succé. Ja, ja, det kommer bli... Jag tror det kommer till att få 12 eller 11 mål, tror jag. Eller 10. Bra, bra. Eller kanske vi kan få 13. Åh, vad snyggt mål, vad snyggt mål, vad snyggt mål. Jag ska lämna matchen nu. Koka, ja, kolla chatten, kolla chatten, kolla chatten, kolla chatten. GG. Ja, en kvar är de. Veteranare. Koka, är du beredd? Jag slår till den. Nej, jag missade hela bollen. Trevligt. Nej, jag missade jag ordentligt. Nej, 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 nej. Alltså, hur många assist har inte jag gjort? Du har ju... Två bara, det känns som mycket mer. Jäklar, du har 800 poäng. Jag har inte någon. Nej men du har gjort typ alla mål. Ja. Jäklar, du har gjort 8 shots. Det är för enkelt. Vi kommer typ få 20 mål, känns det nästan som. Nej. Koka fick assist. Wow, första assisten. Wow. Nej, han har lämnat. Nej, det är en kvar. Jag tror han kör nog bara för XP, tror jag. Det här blir det här, jag vet vad vi kommer hitta 12-1 i en match. Eller vad man, vad det än blir. En person i en match. Så ja! Rosqvist i mål, andra målet. Jajamän, fin kille du med. Kolla chatten nu, ni GG på den. GG VP! Ja, var en kompis nog hemåt. Han bor så... Tänk dem som... Oj, jag blev sprängd. Så där, ja. Koka, det lugnt. Du kommer sätta den där. Nej. Jo. Där en assist till. Fin kille. Alla har gjort 2 assister nu. Ja, men du har gjort 6 mål. Och var en kompis. Nej. Fan, han får inte upp. Du har 6 mål. Då ska jag göra 1 mål. Det ska jag göra nästa mål. Jag tycker jag kan få ett mål. 1000 poäng har jag. Du har typ trippel så mycket som mig. Oj. Jag gjorde så våran kompis. Okej, det här var good game alltså. Kuk, vad säger du? Ska vi ta en till match? När vi filmar in. Hur mycket XP fick du? 13 000. Åh herregud, jag fick 6 000. Där har vi också nya däck, fin kille. Ska vi gå tillbaka så vi sätter på dem, eller? Ja, det gör jag. Kan du gå till lobbyn? GG. Jajamän. Och nu är det var det som knäcker, så är det mina fingrar. Min katt så slänger min mobil och han bara vaknar. Jajamän. Kassa grejer. Ja. Nej, bild. Alltså, du kan... Jag kan göra egna däck, men det kostar fett mycket, är det det? Ja. Vill man ha arbetshatten eller ska man köra utan hatten? Jag vet inte. Nej, jag kör utan nu. Nej, jag har typ, vad är det? Jag har 7 av 9. Jag kan köra en till match så får jag 10 000 XP. Jag klarar alla. Har du bussen du kan göm? Den är
Okej, okay. Det är 2 dagar kvar och 4, 14 timmar. Ska vi köra nu eller? Nej, snälla, jag ska... Oj, jag har kört 10 online matcher, men... Alltså, jag... den där play 10 online matcher. Mm. Den går alltid om, för de vill att man kan få jättemycket XP. Va? Vi kör nu då, Koga. Ja, laggade lite på mig. Se till när du kan köra. Ja, du kan bara starta nu. Där, level up. Let's go, level up. Yes, men då kommer vi tillbaka sen när matchen börjar. Yes. Coming back. Och nu kommer jag ju redigera här sen. Kolla så. Jag är inne i träningen nu. Ska bara kolla vilka vad alla mina vänner gör. Uff, line 05. Uff, spelar Rocket League. Vem? Får den där Battle Royale. Ful kille. Kör aldrig på något längre typ. Så, då, nu är vi tillbaka i matchen. Och nu kommer jag med mob 2, så jag tänk på det. Jag får inte den. Oh, vänta, blir de mot på direkten? Nej. Och jäklar, bollen är på väg. Åh! Jag är superboost, jag kan inte bromsa. Ja, jag har det, jag har. Okej, Koka, jag är målvakt nu, för vi måste ha en... Nej, alltså jag var så nära att jag gjorde Koka, mål! Nu kan man göra mål på två sätt, två håll, tänk på det. Ja, för egentligen hade det här varit mål. Golazo! Ja, rosa jag aldrig. Hade den där superhjärnan, hade spiken, kolla här. Han har den spiken, och jag sätter på den. Adios, time är perfekt. Det gick 97 km i timmen, gick den 97, stod det. Jag är målvakt. Skön vad snabbt han kommer. Jag får den ändå. 3 sekunder kvar så får vi vara superkrafter. Och så välkomna igen. Glömmer alltid. Har du den här? Gå läsa! 2 mål redan! Okej, okay, vi är två stycken mot 3. Ja. Jäklar, du ligger på över... Du ligger 180 ping. Du kör, jag är hem. För mig står det. Jag failade med min boost. Och så får jag den ändå, för de skjuter på mig. Kul. Åh, vilken säger jag. Det var jag som säger det, men okej. Då är jag. Boja! Ge mig studsen! Ja, nej, det tog den! Nej! Wow! Oh fuck, jag missade bollen också. Det är inte bra. Ha, det såg så ut. Ha. De är inte jätteduktiga, men ja. Nej, de här är inte så jättebra. Så boomar de mig precis när jag... Ja, de boomar mig, de är 3-0. Men jag är med i matchen. Jag också. Den har jag inte... Hade den? Nej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt, vi kommer ha den här matchen rätt, tror jag. Ja, alltså de är inte alls bra. Okej, okay, Koka, ska jag backa eller jag backar, du kör? Oh shit! Oh, jag savear dig! Fick du save? Nej. Men... Det är att... Jag failade lite. Och så får jag den ändå. Koga är hemma nu. Nej. Den dök ner. Seriöst. OMG, den där var faktiskt helt snygg. Det var igenom, det var det.
Det var helt, den var rätt snygg. Den nuddade smarken innan. Den nuddade ribban jättelite. Jag kör du hem. Åh jäklar. Prova att koka. Nej. Okej, jag sticker hem. Hemma. Boxa iväg den. Jag... Oh shit. Åh, nu har det var jag som körde här. Jag hade sugproppen så jag körde dit den. Nej, så missade jag. Nej, det är lugnt. Han hade den här grejen, du vet, som man... Magneten. Ja då. Okej, han sprängde mig. Nej, han sprängde mig också. Oh shit. Bra koka. Den där går in, den där går in. Nej. Han saver den precis. Du kroppar. Jag kör bara i vägen nu, koka. Ja, jag är hemma. Ja, men... Ska vi köra... Vi måste nog få ett mål till, tänk på det. Nej. Såklart fick jag den här gröna grejen som man kan flyga till bollen. Kolla hur nära jag är att ta den. Okej, okay, koka, jag kör. Jag kör du. Eller båda. Okej, okay, koka, var beredd. Den kommer nu. Det är en minut kvar, vi måste göra mål på det. Hoppa, hoppa, hoppa! Oj, han räddade den. Oh, nej! Jadå! Såja. Jag har så himla tur på denna, detta målet, kolla här. Jag får spiken. Och de teleporterar mig precis i timing. 3-3. Jag är hemåt. Nej, jag failade den. Åh, jag glömde hoppa. Vänt, bra. Åh! Oh! Den där har du, koka. Så ja! 30 sekunder! Vi parkerar bussen nu. Vi bara parkerar bussen nu. Det är det som gäller. Okej, nu är det bara defend nu. Nu är det bara defend. Skit i bollen nu. Nu är det bara defend. Koka, du måste komma hem. Koka, nu är det bara att parkera bussen och vara hemåt. Åh oh, nej, Koka, du måste ha den, du måste ha den. Bra. Det är skönt att göra det. Jag bryr mig inte, du bara fick bort den. Det är det som är det viktiga. Okej. Okay. Så ja. Jag. Och nu är vi i alla fall, nu kan de inte göra mål. Nej, nu kan vi bara köra på bollen. Nu spelar det ingen roll. Gud, vad bra du fick den. Jag bara kör på bollen nu, bara kör. Alltså, de kommer aldrig vinna. De kommer aldrig vinna den. Det spelar ingen roll om de gör mål. Det kommer de göra nu bara för. Ah, gött. Så ja, då var den här videon. Det var den här videon klar. Rätt. Vann vi alla matcher? Nej, vi förlorade första. Gjorde vi det? 13 000 XP igen. Vad hände? Vi går back to hub. Ska vi säga hej då till folket? Ja, hej då. Tack för att ni kollade. Nej, vänta. Tack för att ni kollade då. Så säg gärna till andra som ni har i närheten, om man säger. Att kolla på videon. Skulle jag stötta jättemycket. När ni prenumererar, gillar. Följ Kokalakatier på YouTube. Så hörs vi. Hej då.